Ja, med de bilderna så säger vi hej och välkomna till Sören Englund, och då ska vi snacka... Nu ska vi prata V4 tror jag. Ja, det ska vi verkligen göra. V4 som börjar 14.35. Och vi börjar med Monté-ryttar-SM. Alltså de skickligaste ryttarna har kvalat in till det här loppet. Vi har en härlig spridning geografiskt sett vart de kommer ifrån. Det är bra klass på loppet och vinner gör... Ja, favorit säger jag ju då. Det är rätt favorit nummer ett, Jule Extrem. Där. Jag tyckte den var väldigt bra när han vann på Färjestad till exempel. När han tryckte sig förbi Nobel Power, som är en av de heta motbuden tycker jag i loppet. Men i och med att Jule Extrem har slått honom på det sättet så får den ju gälla som favorit här. Men det går att gardera ganska brett. Två gånger pengarna, det är lågt. Ja, det är det. Jag utnämnde den ju då till rätt favorit, men jag ville då inte säga att den är stenklar och bara ska spikas. Det tycker jag inte man ska göra. Man ska chansa på lite utdelning och ta några emot här. Han kommer inte från Körbordsskogen, nummer 9 Robin Hood. Han kommer från Lerum, men han är bra så han kan ta guldet. Det kan han absolut. Han kan dra fått sig det. Det är en väldigt bra häst, speciellt i Montero. Så att den räknar ju med att den går rätt så långt här nu närmast åren. Jag tror den har hittat precis rätt när den är i den här disciplinen. Den är ju hårt inne på pengarna, men den har mycket, mycket i sig. Så att det är en av de farliga outsiderna i loppet. Vilken är din favoritkaraktär i Disney? Oj, oj, oj. Vem är min favoritkaraktär? Hur många som helst egentligen. Ja, är nöjd vad som är två hästar? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker man ska ha mer än jag har nämnt en Nobel Power som ledde mot Jule Extrem. Den kanske inte var 100% idag och kan vara lite bättre då. Sen, eller idag, nummer 8, Natasha Goy, tror jag också kommer att göra ett bra lopp. Supergrabben är intressant med om man garderar lite. Och Rapido måste jag ändå nämna att han har vunnit mest loppet av dem. Den har vunnit 19 lopp sammanlagt i Monté. Och det är ju mer, ingen annan har vunnit ens 10. Det är Nobel Flavor har vunnit 8, det ser man ju där på sidan 37. V4 avdelning 2, Englund, vad har du att säga? Att nummer 6, Melby Glade, går ner i klass, jag tror den vinner ganska lätt. Det blir min spik i V4. Klara besked, V4 avdelning 3, företagsprofilerings.se, lopp, öppnare. Jag kommer nog sträcka nästan alla på min lapp där. Jag tycker det är mycket svårt. Ska jag ta några före de andra så tar jag Björn Goops Sugar Craft, som är något ojämn, galopperad ibland, men den har så pass kapacitet så jag tycker den ska vara favorit. Om man ska ta de tidiga sträckorna emot så är nummer 2 Rapid Revenue ganska startsnabb och gått i ledningen någon gång på slutet. Är nog lite sprinterbetonad. Nummer 3 Global Up and Away är också tidig på Urberg där och man rycker bakskorna idag, så varför inte? Pansarotti är nästan alltid en outsider när den startar. Många hästar du? Ja, 4-5 stycken sådär. Men jag kommer nog ta en lapp med nästan alla. Så kommer jag nog chansa i det loppet. V4 avdelning 4, Gokstads utrislopp, Amaro Bocos lopp. Ett härligt fält. Ja, det kan man väl säga. De har inte kommit så långt i utvecklingen. Men du får betalt om du hittar vinnaren. Ja, det får man om man inte hamnar på nummer 7, Veroni, då, som ju väl säkert kommer att vara ganska klar favorit när loppet går. Och den har ju visat mest. Det var till och med lite kvar i ryggar i så bra lopp som Storderbyt senast i finalen där. Så att den ska nog vara favorit. Men det är ett lurigt läge att stå med innerspår i 20-volten. Man vet aldrig riktigt var man hamnar. Har man otur så är den inte med i matchen egentligen för de andra i mål. Men det kan också vara omvänt att den är ute i tredje utvändigt direkt och kan bara bomba runt fältet. Det är väl det som är huvudmålet och ungefär hamna så. Veroni har ju samma mamma som nummer 13, Roly Poly. Fast Roly Poly är 4 år äldre. Och det kan faktiskt bli en syskonkamp, är vi lite inne på. Jag är lite inne på det, för jag tycker att Roly Poly har utvecklats ganska bra på slutet och för dagen har den riktigt bra form. Och det är meddelat barfota runt om på den idag, så att man sparar inte på någonting. Och Carl Johan vinner ju många lopp som är svårlösta, och så är det han som löser dem genom att vinna med en smart körning. Så att jag har den tidigt. Jag tänker också på att nummer 6, Hela de Quattro, är av med några invändigt på start där. 4 och 5 är strukna, så det blir bra plats. Plats
att vända där, och ensam springspår så kommer den snabbt framåt. Så att den kan vara farlig i det här loppet. Men rimligtvis vinner någon på tillägg, och Veroni är en bra favorit. Vad spikar vi på V4? Vi repeterar, vi hittar V4 avdelning 2, häst nummer 6, Melby Glader, som alltså har en halvrad. Den har startat på Mantorp, den slutade tvåa i en stor final av Sikta mot stjärnorna. Ja, och tjänade 100 000. Det var 200 000 till vinnaren där Björn Goop vann med Fama Chennai eller vad den heter. Så att den gjorde ett bra lopp där framme utvändigt och var två ändå från döden. Så att det var riktigt bra. Går ner som sagt ordentligt i klass idag. Och långspurten på Åby senast när den vann var ju mäktig. Det var till och med att han sänkte banrekordet med 4/10. Så det har han med sig idag och möter lite klenare hästar helt enkelt. Ja, men de är bra, de är lovande, men de har inte kommit så långt. Och nu avgör hans rutin och form. Spännande så. Jag och Sören kommer att snacka om V75 lite senare. Det är nämligen efterlopp 3. Vi kommer att prata om V75. Jag kan meddela från stallbacken att Real Express, SM-favoriten i den sjunde avdelningen, har kommit fram. Resan har gått bra. Han verkar cool, sa hästens skötare. Men han verkar laddad. Det verkar bra. Då har vi nog en trygg favorit att luta oss mot. För han är ju strålande bra, den hästen. Absolut. Och vad vore ett svenskt mästerskap utan att vi skulle få höra den svenska nationalsången? Så den kommer vi få lyssna till nu. Det är Moa Lundin som sjunger. Varsågod. Du gamla, du fria, du fjäll, höga nord. Du tysta, du glädjerika sköna. Jag hälsar dig värnaste land och på jord. Din sol, din himmel.